Söka det vara en maska! Fylla på fotrattomaterna! Om det är någon som ser vad vi håller på med utan att bli åksjuk, så kan vi säga att sjön inte är särskilt stor! Men det är vågorna! Vågorna är ganska höga ändå! Ja! Har vi något mer att tillägga? Det är stund där framme så det blir krabbsjö! Ja! Ja, det är riktigt! Vad tycker du, Sigge? Ja, han backar in. Åh, jävlar! Det har varit blött också! Satan i gatan! Ja, det är gött! Ja, det är fint! Ja, det är fint! Ja, det är gött! Återseende nästa resa, Mattias! Nej, ni håller upp på sätet! Ja, varför inte?